Hej! Hur mår du? Bra. Hur mår du? Mycket bra! Vad är det? Djur. Katt. Katt. Hej! Hund. Hund. Det här är en hund. Två hundar. Ett, två. En katt och en hund. Hej! Jag är en katt. Fågel. Fågel. Fåglar. En blå fågel. Fisk. Det här är en fisk. Hej! Fiskar.